Börsfallet i Asien tilltog när investerare överblickar utvecklingen i Mellanöstern. I Europa ser det ut att bli beskedligare utveckling. Välkomna till Börsfrukost. Det är onsdag, det har blivit den 4 mars och här i studion Lasse Lundgren, förvaltare på Aktieansvar. Varmt välkommen. Tackar. I Asien har vi sett kraftiga fall här på morgonen. Sydkoreanska börsen hade det största raset sedan finanskrisen 2008. Igår hade Stockholmsbörsen sin sämsta dag sedan Liberation Day i fjol. Ser ut att bli en öppning runt nollan. Vad tar du fasta på i det här läget? Ja, raset i Asien och framförallt Korea då kanske, har ju varit väldigt teknikdriven börs, har gått otroligt bra. Sen så ligger de lite i ofas med oss här i börsutvecklingen i Europa då, eftersom vi följer ganska mycket igår. De kanske tar lite av det fallet idag eller under natten då, för vår tid så att säga. Sen har ju vi då en annan typ av bolag, så att jag tror att det är inkrypet en känsla hos investerarna att det här kriget kanske tar lite längre tid än man trodde från början. Kanske att det skulle vara över på några dagar bara, men jag tror att det är det som kom fram nu. Vi kommer att prata väldigt mycket om det om en liten stund. Vi har också fått väldigt mycket bolagsnyheter som jag tänker att vi ska ta oss an innan börsöppning. Jag vill börja i Traton. Resultatet för 2025, det rasar i och för sig i linje med vad bolaget har guidat för. Det justerade rörelseresultatet 2,7 miljarder euro, en rejäl nedgång från 4,4 miljarder året innan. De har ju varit väldigt duktiga i att kommunicera med marknaden. Jag undrar ändå vad du tycker om siffrorna. Siffrorna som sådan är väl lite lätta kanske. Helt okej ska man väl säga. Nu kom de ut i januari redan och sa ungefär hur det skulle bli. Och då sa de att det skulle bli som förväntat. Det kom in lite bättre på resultatnivå. Det som kanske är besvikelsen är ju då guidningen framförallt. Sales är väl lite light och framförallt marginalen. Ja, men man guidar ju för en justerad rörelsemarginal inom intervallet 5,3 till 7,3%. Analytikerna hade väntat sig 7,2%. Hur mycket är det att bolaget tar höjd för att försöka överraska på uppsidan? Naturligtvis så tror jag att det ligger en liten del i det här. Alltså, speciellt med tanke på hur utvecklingen har varit sen över helgen naturligtvis. Så varför skulle man komma ut och vara superpositiv just nu? Sen så flaggar man ju lite grann då för att Q1 kommer att bli fortsatt lite tungt. Det är tullar, det är lite annat smått och gott då. Men om vi tittar på midpoint här i den här rangen så pratar vi ändå att estimaten kanske ska ner 13-14% bara rent matematiskt. Det tror jag kanske är för mycket. Så att absolut, man har varit lite light. Men marknaden har ju svårt att ta på någonting här då. Så att går man bara på det här så ska det ner, och jag tror att aktien kanske kommer ner lite på det här. Och samtidigt så har vi ju fått viktig statistik, framförallt för Volvo. Orderingången för tunga lastbilar på den nordamerikanska marknaden, en viktig marknad då för Volvo, stiger med 156% jämfört med februari för ett år sedan. Det är väldigt stora skillnader får man säga i Volvo och i Traton. Absolut, den här ACT-siffran på 46 200 lastbilar är ju då den 8:e bästa någonsin. Alltså en ACT började, det är väl i alla fall 55 år. Jag tyckte det var den näst bästa de sista 5 åren, i alla fall sen pandemin. Och det tyder ju på att vi kommer ha en ganska stark, ett hyggligt första halvår i alla fall i USA. För att orderingången leder till produktion och det kommer ju ändå kommer ju att leda till bättre resultat här. Och det finns väl en hel del som lutar åt Volvos fördel just här då, för att de har ju bara heavy trucks i princip kan man säga. Traton har ju lite mer mediumtunga lastbilar, lite lätta lastbilar också. Så att det här är väl i Volvos fördel. Samt att Volvo har ju produktionen i USA. Traton klagar ju på det också, eller klagade. Man tog upp det ska vi säga i rapporten också, att tullkostnader har ju tyngt och kommer att tynga under Q1 också. Men hur ser du på värderingen Traton versus Volvo då? Vi äger Volvo, ska jag säga. Vi tycker väl att kanske att det är ett bättre case, det är ett lättare case här, för att då kanske lite av ett renare case om man skulle säga någonting. Men det är klart att om Traton lyckas med turnarounden, och det är ju främst inom MAN då som ska höja marginalen, för Scania går ju relativt bra naturligtvis.
så kanske Traton har en högre potential, men det är lite mer risk i ett Traton. På temat bilar eller vägar så förväntar sig tyska biltillverkaren Mercedes i sina prognoser för helåret 2026 att rörelseresultatet ska komma in väsentligt över nivån för helåret 2025. Då landade rörelseresultatet på 5,8 miljarder euro. Och så meddelar Volvo Cars att man ökar 2026 års produktionsvolymer för elsuven EX60. Det här då som en följd av en stark efterfrågan från kunderna i Sverige och i framförallt Tyskland. Är det nu bilsektorn varvar igång? Det skulle kunna vara det, faktiskt. Jag tror att det kanske inte är just det här kvartalet. Det beror ju på utvecklingen liksom, som har skett under helgen här, att konsumenten är lite försiktig. Men den europeiska bilmarknaden har ju varit på någon bottennivå. Vi har liksom inte lyft, trots att det har sett ganska bra ut. Och vi har ju harvat runt här sedan 2019, strax innan pandemin faktiskt. Vi hade en liten topp där när vi inte kunde tillverka bilar och begagnatpriserna gick då. Men det kan vara så att det vänder lite grann här. Sen ska man ju säga att EX60 är en speciell modell. Den har fått bra kritik. Det verkar vara en väldigt bra bil. Så att det är väldigt modellspecifikt skulle jag tro här. Men jag skulle inte vara förvånad om vi ändå ser en liten vändning i den europeiska bilmarknaden under det här året. Och nu så har Stockholmsbörsen öppnat. Handlas precis runt nollan så här i öppningen. Traton backar 4,5% på sin rapport. Vi ser att Volvo stiger 1%, bättre än börsen i stort. Volvo Cars stiger också 1%, och så ser vi att Lime stiger 3%. Bolaget har ju kapitalmarknadsdag i eftermiddag och man har höjt sitt lönsamhetsmål till en årlig EBITDA-marginal som ska vara över 27% från tidigare målet på 25%. Man har också ett nytt mål att nå en årlig R-tillväxt över 18%, och det här ersätter tidigare tillväxtmål. Vi kommer att prata om Lime alldeles strax, men jag tänker att jag också vill att vi ska titta lite mer på det som sker på marknaden. AstraZeneca, Volvo, Ericsson, Evolution befinner sig i toppen av storbolagslistan. Saab, SCA och ABB befinner sig i botten just nu. Noterar också att Avanza handlas ner närmare 1%. Där har vi fått månadsstatistik, och så ser jag också på flasharna medan jag pratar att Volvo Cars bilförsäljning sjönk med 10% december till februari. Det här är jämfört med samma period för ett år sedan. Det här framgår av ett pressmeddelande. Och så vill jag också hinna nämna handelstoppade Intellego som kommer att avnoteras från Nasdaq. Börsens disciplinnämnd menar att bolaget gjort allvarliga överträdelser av regelverk, och styrelseordföranden Fredrik Olsson säger i en kommentar att givet bolagets historiska agerande så var beslutet väntat. Det om börsen. Är det någonting som du tycker som du skulle vilja processa här? Ja. Det är mycket naturligtvis som händer. Man är ju lite, alltså kursrörelsen vi har sett här på öppning. Volvo upp, Traton ner. Det var väl lite som siffrorna sa. Egentligen precis som förväntat. Den stora överraskningen är väl kanske att börsen öppnar upp överhuvudtaget här. Alltså för att man trodde ju kanske på en lite mer negativ tolkning. Med tanke på att Asien ändå gick ner. Med tanke på att kriget, vi vet inte riktigt vad som händer. Så att lite förvånad att vi har gått upp ändå. Men jag vet ju att du är positiv till börsen. Är det som vi också ser i marknaden att man börjar känna att så här, men det här kanske inte blir så liksom illa? Eller vad tror du att man tänker? Ja, det tror jag. Jag tror att man tänkte liksom först när det här skedde i helgen så trodde nog marknaden först att det skulle gå ganska fort. Att det kanske skulle vara över på några dagar. Sen igår så började ju räntorna stiga lite grann och man stängde sundet och lite sådana saker. Oljepriset gick enormt. Sen får man ju hela tiden de här medieuppgifterna om att man vet inte om det finns en plan här helt enkelt. Man vet ju inte vad amerikanska administrationen har tänkt här. Alltså man tänker ju själv att det måste finnas någon plan. Man kan ju inte bara bomba sönder någonting och sen bara åka därifrån. Men jag tror att marknaden insåg att det här kommer att ta lite längre tid igår.
Och sen kommer det här att pendla fram och tillbaka, tror jag. Med tanke på vilka nyheter som kommer därifrån. Kommer det ta 1 vecka eller kommer det ta 2 veckor? Jag kan ju ingenting om militärstrategi överhuvudtaget, men jag tror att det är lite för tidigt än. Liksom. Vi får nog vänta 1 vecka i alla fall. För att, jag tror att man vill ju se att någon plockar upp flaggan kanske i Iran, eller att någon annan kommer in och på något sätt styr upp det lite grann. Va? Det vore väl enligt skolboken, om man säger så, att någon kliver in och säger att vi tar över, vi sköter det här och sen har vi ett val om 6 månader någonting och nu ska de sluta bomba. Det vore väl liksom drömscenariot för marknaden. Men du ser ändå att det kan bli något av en volatil börs? Ja, jag tyckte att det var konstigt. Alltså, räntorna steg mycket igår på att oljan steg, och det tycker jag är lite sådär. Självklart går ju oljan upp när såna här saker sker då, men att det skulle få några långsiktiga konsekvenser för inflationen, då tror jag att alltså, då ska den här konflikten dra ut i månader. Och det tror jag inte att den gör, men vi vet ju inte, så att säga. Det är en stor osäkerhet, speciellt i början då. Så att jag tyckte att det var lite konstigt, och vi har inte sett några stora safe haven-köp. Jag tycker att dollarn har visserligen stärkt, men inte så mycket som jag trodde. Guld har inte rört sig alls nästan. Räntorna gick upp igår istället för att de skulle sjunka. Då. Nu har de fallit tillbaka lite grann i USA, såg jag. Så att, lite förvånande utveckling. Vi kan ju också nämna att Brent-oljan stiger 3% nu på morgonen till $84 fatet. Där så, som du var inne på, Donald Trump har ju uttryckt att han vill ge militärt understöd för fartyg som transporterar olja och gas genom Hormuz. Samtidigt så hävdar ju Irans revolutionsgarde att de har full kontroll över den här viktiga farleden. Men jag tänker att det klarar man ju teoretiskt sett kortsiktigt. Absolut. Jag menar, herregud, vi kan ju backa bandet 10-15 år. Vi har ju varit uppe på 120 i oljan och sådär. Om det är bara tillfälliga perioder så är det ju ingenting som marknaden kommer att fästa någon större betydelse vid. Nu är det ju många andra saker, politiska grejer här. Trump har ju ett mellanårsval som kommer i höst. Så att om det här inte skulle lösa sig fort och att oljepriset skulle vara högt under en längre tid här inför valet, så är det väldigt dåligt för affordability, som man kallar det då, att hushållen sitter lite illa till i USA. Och han vill nog få ner oljepriset. Och det skulle ju lösa sig om den här situationen löser sig på sitt bästa sätt, att någon tar över att Iran, regimen försvinner till exempel, att Iran kanske får börja sälja olja på marknaden igen och inte är sanktionerade som Ryssland. Då skulle oljepriset komma ner betydligt. Det vore ju hans största triumf i så fall. Men hur tänker du då? Även om man ska avvakta lite nu. Europa eller USA? Ja, men vi föredrar ju Europa, och det var ju långt innan det här. För att jag tycker att vi har sett en tilltagande skepsis mot USA på grund av politisk tumult och turbulens och de här tullarna och högsta domstolen. Det har varit lite svajigt. Och det har vi sett i dollartappet. Det skedde ju långt innan det här. Dollarn har ju börjat tappa, och det tror jag är någon form av förtroendekris. Men det är också ett resultat av att vi ska rusta upp själva i Europa. Vi ska ju behålla pengarna. Resten av världen måste rusta upp, och då kommer vi att behålla pengarna i vår del av världen. Och det kommer att gynna oss, och det kommer att missgynna USA, kan man väl säga, och dollarn. Men de vill ju säkert ha ner dollarn ändå för sin egen industri. Så att, men jag tror att Europa står ju relativt starkt ändå. Vi har ju inte haft någon högkonjunktur. Vi har ju liksom sen efter pandemin bara harvat oss fram på något sätt. Så att, med de strukturåtgärder eller infrastrukturpaket vi ser i Tyskland, vi ser i hela Europa naturligtvis, så kommer det på något sätt att leda till en uppgång här. Det är jag övertygad om. Jag tror att det här bara är en blipp faktiskt. Och att det skulle vara ett köpläge, kan man säga, i sådana här kriser. Det brukar vara det. Ja, men och om det då är köpläge, vart ser du köplägena? Ja, Alltså svårt att veta. Nej, men jag vet ju att absolut. på det väldigt, väldigt populära temat storbolag versus småbolag, ser du att det kanske börjar bli lite rimligare nu? Det tycker jag börjar lugna ner sig. Alltså just den här att man har sålt så otroligt mycket småbolag och att vi har sett utflöden. Och det har inte bara det har varit småbolagsfonder, det har varit stora institutionella investerare också som har sålt och viktat ner småbolag och viktat upp någonting annat. Jag tycker spontant
anekdot att det börjar lugna ner sig. Jag ser lite mindre sådana flöden nu och jag skulle gissa att de största posterna är klara. Sen kommer ju de att gå upp och ner med börsen så att säga och risksentimentet i alla fall. Men jag tror att det har lugnat ner sig. Sen tycker jag det är för enkelt att dra alla över en kam. Alltså det finns massa dyra småbolag, det finns massa billiga småbolag. Nu är det ju så att många storbolag har blivit väldigt dyra, speciellt de cykliska. Många har ju redan handlat in på det här att Europa ska komma tillbaka. Så du har ju ett Epiroc på P33 någonting. Du har ett Sandvik som ligger väldigt högt som har gått otroligt bra. Du har ju ett SKF som ändå är relativt högt. Jo, det är lite kul för det är ju flera av de bolagen du nämner nu är de som har handlats ner lite mer både igår och även idag. Absolut. Så där tror jag ju att om de kommer ner kanske lite mer, det beror lite på var man börjar någonstans. Volvo känns ju rimligt värderat även om vi är på höga nivåer kursmässigt. Det är ju för att lastbilsbolagen aldrig har riktigt höga multiplar egentligen. Då. Men Volvo har ju skött sig väldigt väl. Då. Och jag tog oss in lite på småbolag för jag tänker att vi också ska prata om mjukvarubolaget Lime som ju stiger 3,5%. Vi berättade att de har nya finansiella mål inför kapitalmarknadsdagen i eftermiddag. Det här är ju en aktie som har tappat ganska så rejält sen i höstas och som jag tänker mig har rasat rejält i hela den här mjukvaruskräcken som vi såg i början på året. Men du är inne på att det kanske snarare är småbolagsskräcken. Jag tror att det är en kombination där faktiskt. Och jag skulle säga att större delen har med småbolags... Jag tror inte det är en skräck, men utflöden av småbolag har ju ändå skett en hel del. Men man ska ju komma ihåg att den här typen av bolag håsades ju enormt under pandemin. Vi hade ju ett P-tal på 70 på Lime. Och det är ett jättefint bolag på alla sätt och vis. Men då växte man med ungefär 20%. Och P70 det är högt även för 20%. Nu växer man väl lite drygt 10% någonting. Vilket är helt okej. Och nu ligger vi nere på P20 så att det har ju på något sätt korrigerats då. Men som sagt, jag tror att den här AI-skräcken har ju kommit mest på slutet. Ska man komma ihåg. Och den har ju dragit från sektor till sektor. Det har varit logistik, det har varit shipping. Jag har ju jättesvårt att se hur det här ska kunna liksom vara dåligt för de här. Jag tror ju faktiskt att de här mjukvarubolagen och Lime, de kommer att vara de stora benefiters av AI. Alltså det är de som kommer att tjäna på det här. De kan ju effektivisera sin produktion. Sen finns det ju väldigt lätta tjänster, absolut. Informationstjänster som kanske drabbas, men Lime är nog inte där. Men så, vad tycker du om Lime idag? P20, det är ett helt okej bolag. Man kommer att växa ungefär 10% om man ska tro någonting på prognoserna. Så att, jag tycker att det är ett bra bolag och de gör bra saker. De har ju kapitalmarknadsdag idag. Ja. 4:00 och jag kan passa på att tipsa om att vi har en intervju med vd ungefär 3:00 här på efn.se. Jag tror att mycket kommer att handla om, dels har man ju gått in i Tyskland så att man Tysklands satsningar, men nu har man ju fått några veckor på sig här i den här AI-skräcken. Så att man har nog fått göra om sina powerpoints lite grann för att jag tror att marknaden vill ha en bra förklaring på hur man ska utnyttja AI och om det är ett hot på riktigt eller om det bara är brus på ytan helt enkelt. Jag vill också nämna, det är lite mindre oro idag. Vi ser en ganska stark börs. Storbolagslistan är upp 0,5%. Men vi har fått lite oroande siffror från Swedbank där inköpschefsindex för svensk tjänstesektor sjönk till 48,3 i februari från 53,8 månaden innan. Det här är då första gången på 7 månader som index är under 50-nivån. Vi hoppas ju hela tiden på att 2026 ska bli vändningen för konsumenten. Nu får du de här siffrorna bara så här, men vad tänker du att man hamnar under 50 igen? Ja, det är lite förvånande kan man väl säga då. Och speciellt, nu känns det ju rimligt då när det är som har hänt i helgen, men man ska komma ihåg att de här siffrorna samlades ju in innan det här hände. Så att det är lite förvånande ändå faktiskt. För att man har ju gått sig, Q3 skulle vara vändningen, Q4 skulle vara vändningen. Nej, men nu blir det i alla fall Q1. Och sen hände alla de här sakerna. Så nu känns det som att
Q1 kommer ju inte vara vändningen. Däremot ska man säga att sådana här geopolitiska händelser, det blir ju en ursäkt för marknaden att se igenom fingrarna med Q1-resultaten. För nu är det ju mycket konstigt som har hänt här. Och det är ju inte bara det här kriget. Vi inledde redan 3 januari med att åka in i Venezuela. Och sen var det Grönland och sen var det Davos och så var det lite allt möjligt. Och nu på toppen är det här. Så att tittar man på det som har hänt så tycker jag börsen är superstark egentligen faktiskt. Mm. Ja, nej, men vi får se hur det utvecklas och vart börsen tar vägen. Stort tack Lasse för att du har varit med här i Börsfrukost. Tack också till er som tittar. Börslunch är 11:15 precis som vanligt. Hoppas ni är med oss då också. Hej så länge. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.